Vad får vi höra för någonting, Tore? Säger jag som står här bredvid Joffe. Det är bättre han får svara då. Ja, vi får höra Jularebo av god gammal klass. Livet i finskogarna. Prövde att plocka stämlet Lilak Jakobsson som var med i Kalle på slutet av 40-talet. Okej, där har vi. Du ska pröva att plocka lite stämmer som Lilak spelade en gång i tiden.